sätt kontakt med tittare och läsare rätt givet. Via mail, via Twitter eller andra sociala medier. Inte sällan är det frågor om gamla favoriter. Vad hände med den spelaren? Vad lever han av? Är han fortfarande aktiv inom fotboll? Ett av namnen som då poppar upp är ofta Jonny Rödlund. Ja, för oss som följde svensk fotboll i slutet av 80-talet och början av 90-talet så kan vi storyn. Supertalangen som gick till Anderlecht och sen värvades av Alex Ferguson till Manchester Uniteds ungdomslag. Och som sen vände hem till IFK Norrköping och som tonåring vann SM-guld och debuterade i A-landslaget och ansågs vara den nästa stora spelaren i svensk fotboll. Men det blev aldrig riktigt så. Istället kantades karriären av rubriker och det påminner lite grann om hur det har sett ut kring Bojan Djordjic eller en John Guidetti eller en Zlatan Ibrahimovic i början av karriären. Jonny Rödlund var helt enkelt en spelare som stack ut mer än bara via spelet. Det var lite långt hår, det var åtminstone mycket skriverier om playboyliv, damer, bilar, sena kvällar på Palace i Norrköping. Vad som är sant eller inte går inte riktigt att klarlägga så här långt efter. Men sant är att det blev aldrig riktigt som om många hade trott. Jag åkte därför till Västerås SK och Skiljebo där han är aktiv för att träffa Jonny Rödlund för att se vad som hände med hans karriär och med allt annat. Men som vanligt börjar vi med en faktaruta. Ålder? 42. Familj? Två killar, Dennis och Hugo. Och sen har jag en sambo som har tre barn. Bor? I Västerås. Utbildning? Nian. Lön? Alldeles för dålig. Vad är din största fotbollsupplevelse? Det måste ju vara SM-guldet 89 med Norrköping och sen faktiskt OS i Barcelona. Den bästa spelaren du spelat med? Med Thomas Brolin, tror jag. Den svåraste motståndare du stött på? Zinedine Zidane. Det värsta svinet du stött på plan? Stefan Schwarz. Vilken medalj är du stolt över? SM-guldet. Finns det någon tröja som du har samlat på dig som du är lite glad över att du bytte med den och den spelaren? Nej, jag har ju en hel del matchtröjor sådär, men jag vet inte om det var någon speciell faktiskt. Den bästa publiken du spelat inför? Energi Kottbuss. Den sämsta publiken? BK Häcken. Vad kör du för bil? Just nu en Alfa Romeo. Vad röstar du på? Pass. Vad har du för motto? Lev i nuet. När var senast du grät? Ja, det var nog ett tag sedan. Senast du var onykter? Lördags. Om man tittar in i belastningsregistret, eller brottsregistret som vi brukar säga, hittar man något då? Nej. Vad läser du? VLT. Vad lyssnar du på? Inget speciellt. Vad ser du på? Filmer. Om du surfar med din smartphone eller dator, vad är det för sidor du besöker då? Ja, det är med Facebook. Jonny Rödlund tar emot på Hamre IPs parkering. Han är klädd i Skiljebos träningsjacka och leder in mig på kansliet för att hälsa på några av cheferna. Vi tar en kopp kaffe och snackar lite om Aroskuppen som är Skiljebos stolthet. En klubb i Västerås som ligger i division 2 och där Jonny Rödlund numera är aktiv som ungdomsansvarig. För övrigt Rödlunds moderklubb. Efter ett tag letar vi oss in i ett kyffe eller en skrubb i ett annat hus där det ska vara tyst nog för att spela in podd. Inte för att Jonny Rödlund har mycket koll på poddar, men han visste ju att jag ville ha ett tyst rum. Så när vi väl sätter oss där så kan vi börja intervjun och ta reda på vad Jonny Rödlund gör idag och vad som hände med karriären.
Ja, i mitt jobb så ganska ofta så hör ju folk av sig och ja, en del undrar liksom vad det hände med gamla spelare. Du är ett av namnen som dyker upp, Johnny Rödlund. Vad gör du nu för tiden? Jag är ungdomsansvarig för Skiljebo SK, en division 2-klubb i stan. Och vad innebär det? Ja, att utveckla ungdomar och talanger till vårt eget A-lag. Eller först och främst till U17 pojkallsvenskan. Och sen att jag försöker få dem att satsa ordentligt. Att det går inte bara att komma och träna ett par gånger i veckan och lyckas. Man måste ge kropp och själ för att lyckas. Vet de vem du är? Alltså känner de till att du var i Manchester United och liknande? Nej, det gör de nog inte. Men jag brukar alltid berätta lite inför nya säsongen att vad jag har gjort. Och då blir de lite så här wow. Sen brukar de ju googla. Och det enda Google-klippet som finns, det är när jag missar friläget i BK Häcken. Så att det finns inte så mycket sparat från din karriär? Nej, och det är ju nästan 20 år sedan man la av, så att, inte riktigt, men det är en tid sedan. Och om du just så jobbar med unga talanger, det måste vara speciellt för dig. Jag menar, för mig som växte upp med det, eller var... Följde fotbollen då, liksom, jag menar, du var ju den största talangen slutet på 80-talet, början på 90-talet som fanns i svensk fotboll. Mm. Har du dragit nytta eller har du dragit erfarenheter som du för vidare till talanger idag? Det jag försöker förändra på hur det var för mig, det är väl att man ska prata lite mer med. Även om man är talang så kanske man måste prata och ge mycket feedback även om man är talang. När jag växte upp så var det ju mycket att man fick inte liksom förklaringar varför man inte var med där, varför man spelade, hur man ska spela. Det var liksom mer ett lag. Nu mer försöka jobba lite mer med individen. Att man kan utvecklas även om man är ett lagspel. Skiljebo är ju din moderklubb. Vad betyder det att jobba där? Vad innebär det? Jag tänker inte så mycket på att det är min moderklubb. Det jag märkte när jag väl sökte hit, det var väl att Skiljebo är en förening som är störst år efter år efter år, men det kommer fram alldeles för få talanger. Och då gör vi lite test eller koncept här att vi ska försöka köra på nu 5-7 år och får vi se vad som händer. Hur jobbar ni då på jämfört med tidigare? Att vi har en liten akademi från 15 års ålder. Och sen kör vi lite extra träningar, att de som vill träna extra, de köper in sig för en slant per år. Så vi har ungefär 3 träningsgrupper, eller extra träningsgrupper från 12 till 14 år. Och sen har vi akademi från 15 år upp till 20 år. Hur mycket tränar de då? Då tränar de i dagsläget 5 pass i veckan. 12 till 14 år tränar 4 pass i veckan. Hur ser du på en... evig debatt i kanske inte bara i svensk fotboll, men det här med att toppa lag och välja bort unga spelare? Jag tror att många som håller på med den här toppningen, de försöker få det till nivåanpassning. Men det är många som gör fel. En nivåanpassning är ju, tar du ut 15 stycken till en match, då ska ju de 15 få spela lika mycket. Men många gör ju 2-3 olika lag, ett bra, ett lite sämre och ett, ja, vad ska man säga. Och jag tror att det är där som det blir lite fel. Jag tycker det är helt okej att satsa från 10-11 års ålder. Men bara så att alla i den årskullen får spela lika mycket matcher. Men i Skiljebo, tar ni bort spelare där som, ja, men du är inte tillräckligt bra? Du får söka dig till någon annan klubb i Västerås? Nej, absolut inte. Skiljebo är väl en av de få föreningar som har både bredd och elit. Så att gör du inte riktigt plats i U15s akademilag, så finns det ju alltid U15 lag 2. Och där har vi oftast, eller där har vi dialoger emellan då. Om det är någon som vill satsa på lite extra, då är de jättevälkomna. Trodde du själv när du var aktiv att det var det här du skulle jobba med efter din aktiva karriär som spelare? Nej, jag har ju, innan jag kom hit så jobbade jag på Irstaskolan och hade hand om ungdomar i 10 års tid, 9 år tror jag jobbade. Och jag fastnade nog där på ungdomarna. Och jag har en ganska bra relation med ungdomar. Och dels för det vad jag har varit med om, så respekterar de nog mig som en tränare. De lyssnar nog väldigt mycket. Jag tror att det är en fördel det jag har varit med om. Vad kan du konkret, vad menar du att du har varit med om?
Ja, men alltså varit med om och varit, som vi pratade om innan, Manchester United och varit proffs i landslaget och hit och dit. Så då, jag tror att man får en respekt för en sån ledare, för att ungdomarna vet vad som krävs, för de lyssnar nog väldigt tydligt. Och det har jag ju märkt nu under de här åren, så märker jag ju att de är väldigt fokuserade. Du, jag menar, Skiljebo har ju den stora AOS-kuppen, så du ser mycket ungdomslag här. Jag vet att du även åker på Gotia Cup och en del andra saker. Vad är din bild av svensk fotboll? Är vi bra på att ta fram talanger? Om man tittar på pojklandslaget, P15 till exempel, för några år sedan så var det ju mycket killar ifrån småorterna. Men nu märker jag ju då att de här storklubbarna, de satsar på akademier. Det är tjafs om att man satsar för tidigt och hit och dit. Men jag märker ju en tydlig utveckling. Det är bara att titta vad som hände för något år sedan här med U17-VM. Så jag tror att det är på rätt väg. Man måste träna för att bli duktig. Vad har man gjort fel tidigare? Har man inte tränat då, eller har man tränat fel? Nej, det var väl mer, förr var det väl mer att det var mycket spontanidrotten. Nu har det blivit att man tränar mycket mer, och så spontanidrotten har försvunnit lite grann. Men jag tror att det är mindre fotbollsspelare i dagsläget, men det är kanske fler som är mer fokuserade för att lyckas. De vet, jag tror att vi ledare har blivit bättre de sista 10 åren. Du var ju en av Sveriges första ungdomsproffs. Du kom till Anderlecht när Per Zetterberg var där. Mm. Och var där ett år, och sen gick du till Manchester United. Hur kom det sig att du for iväg i utlandet? Det var ju rätt ovanligt vid den tiden. Ja, det var väl att det fanns bara fotboll i mitt huvud. Det var det enda som fanns. Alltså, satt jag i skolan så var det liksom... Det enda jag tänkte på, det var att jag skulle bli bäst. Absolut, jag skulle bli bäst. Och sen gick jag alltid in på fotbollsplan och hade tanken att jag ska vara bäst på plan. Det var liksom, det fanns inget annat. Gjorde jag en dålig match så mådde jag väldigt dåligt. Men ofta så gjorde jag i den åldern, gjorde jag faktiskt att jag nästan var bäst på plan. Oftast. Men sen karriären då, alla pratar om varför det gick så och varför det var så. Men sen man ska veta att när jag var 18 år, då hade jag vunnit SM-guld. Jag hade varit proffs. Jag hade spelat i A-landslaget. Så jag tror att det gick väldigt, väldigt fort där. Sen så var det liksom inte lika roligt att fortsätta efter man varit med om alltihopa. Gick det för fort? Ja, det tror jag. Alldeles för fort. För man, oftast en ung spelare strävar ju efter att bli proffs, spela landslaget, vinna SM-guld. Och liksom, jag hade liksom ingen mer mål efter att jag var 18-19 år. Jag hade liksom gjort allt. Och det tror jag att det var stora delen tills det inte... Alltså det gick ju fortsatt bra, men kanske utvecklingen kanske inte gick... Så som man själv ville och som alla andra runt omkring ville. Har du någon teori mer? Hade du kunnat få någon hjälp som hade gjort att du hade tagit dig förbi det här? Nej, men jag vet att förbundet la ner. Jag pratade ofta med ett par ledare. Tommy Svensson och hade hans kompanjon där. Tord Grip? Ja, de pratade lite att försöka hitta en linje, att man ska liksom börja plugga och man ska börja jobba, och så att det inte bara varit fokus på fotbollen. Men jag var inte mottaglig på den åldern, eller vid 16-17 års ålder, eller 18, jag kommer inte exakt ihåg hur gammal jag var, men jag vet inte, jag hade nog inte 100% fokus efter allt. Sen när man flyttar ifrån hemifrån, man är 15 år, då blir liksom, då tappas ju kompisar bort. Så vart det när jag flyttade hem efter några år, då var det liksom väldigt fokus på sina kompisar också. Så det var... Men just att flytta då till Bryssel, Anderlecht, när du var 15 år och ensam. Hur var det? Det var skitjobbigt. Första tiden, även fast jag hade Per Zetterberg, så var Per Zetterberg var mycket mer målinriktad än vad jag var. Jag var lite mer sprall, ville lite ha lite kul, och jag hade svårt att fokusera 3 träningar per dag. Så jag vantrides i Anderlecht första tiden. Men sen när jag kom till United så var det bättre. För engelsmännen var lite som oss, kan jag väl tycka. Men ja, det var lite tidigt, det måste jag säga. Men just att du bytte klubb idag, du lämnade Anderlecht efter ett knappt år och gick till Manchester United. Bara det var ju, jag menar, då var Sir Alex Ferguson där, även om den stora framgångsvågen inte börjat än. Men det måste ha varit väldigt speciellt. Oh ja. Men det är sånt som man märker nu när man är äldre, att det var väldigt speciellt. För mig var det fortfarande att när jag kom till Anderlecht skulle jag vara bäst. När jag kom till United skulle jag vara bäst. Jag hade ju den
den målsättningen var jag än kom när jag var det här drivet. Och det drivet försvann mer och mer ju äldre jag varit när jag varit med om så mycket. Hur mycket pengar tjänar du i United till exempel? Det var inte mycket. Det var en, det vet jag inte, men det var ju inte så där som man kunde lägga undan. Det var mer en underhållningsbidrag, vad säger man. Varför lämnar du United efter bara ett år? Det var ju att jag fick arbetstillstånd. Det var ju så det var. Jag sa ju i en tv-intervju att jag gick i skolan för att få spela i Manchester United. Men det hade vi tydligen myndigheterna sett då, så att jag fick tyvärr lämna landet. För man var ju tvungen att ha 40 landskamper där för att spela fotboll i England under den tiden. Okej, så att du satte krokben för dig själv så att säga? Kan man säga. Så att du ville inte lämna United egentligen? Nej, det ville jag inte. Jag kommer så väl ihåg när Alex Ferguson kallade in mig på rummet. Min farsan var med, så då sa han att han hade en bra nyhet och en dålig nyhet. Och då tog han den, då bestämde vi att han skulle tala om den dåliga nyheten först. Och det var att jag kunde inte vara kvar i landet. För att man måste vara i en viss ålder och så har de här 40 landskamperna för att spela fotboll i United. Och den bra nyheten var att IFK Göteborg ville att jag skulle komma dit direkt. Men det blev IFK Norrköp? Jajamensan. Varför ville du inte gå till IFK Göteborg? Dels så hade jag varit borta ett par år. Och sen Norrköping var bara en dryg timme hem till föräldrar och kompisar. Så att du ratade IFK Göteborg som ju var dåtidens svenska storklubb, får man ju säga. Ja, kanske inte just det, 89 där, 88 eller vad det var när jag kom. Nej, jag bara tänkte de vann UEFA-cupen 87 och sen... Nej, men sen kan man väl säga att proffsigheten var väl mycket bättre. Jag pratade även med Örgryte under den tid jag var där och pratade med Göteborg. Och det låg mer till hans Örgryte än vad det gjorde i Göteborg under den tiden. Men det vart Norrköping och... det var mest för att det var nära hem. När du tänkte tillbaka på, kunde du bitit ihop i Anderlecht? United kunde du inte säga, kunde du bitit ihop eller var det rätt att flytta därifrån? Ja, jag tror inte det är många 15-åringar som kommer ner till Anderlecht med den mentaliteten. Man skulle lära sig franska, man skulle träna 3 gånger om dagen. Och det fanns inget annat än fotbollen. Alltså man måste vara, och vi svenskar är väldigt ödmjuka. Säger en tränare att man är väldigt dålig så kan ju vi svenskar ta åt oss väldigt mycket. Men jag vantrides i Belgien. Det var liksom inte min grej. Kunde dina föräldrar, skulle de sagt att men det är inte rätt för dig att kliva ut? Att det var ju så att mina föräldrar, de pendlar ju ner till Belgien. De var ju där i alla fall 2 gånger i månaden. Så att... Men det var de här ensamma kvällarna och läsa böcker och komma hem från träning och så bodde man åt ett äldre par som man förstod inte vad de sa. Man var väldigt ensam. Det säger kanske också en del om Per Zetterbergs målmedvetenhet att han tog sig igenom det. Ja, jo. Ja, men alltså Per Zetterberg och jag, vi hade jättebra kontakt där nere, men han var mer proffsig attityd på något vis. Jag var lite för mesig helt enkelt. Sen gick du till IFK Norrköping och där på något sätt konkurrerade du som seniorspelare och ni vann ett SM-guld och ni vann ett cupguld och var ett rätt bra lag då i slutet på 80-talet, började på 90-talet. Hur var det, för redan då kändes det som att du hade fått den här stämpeln som lite playboy, lite diva. Det var, alltså när jag kom till Norrköping, först och främst så kom jag dit i april, maj eller någonting sånt där. Och det stod om mig varje dag i tidningen. Det var liksom, jag kunde inte göra någonting så stod det i tidningen. Och sen, fotbollsmässigt så var det när fortfarande hade jag det här drivet att jag skulle vara bäst. Jag ska vara bäst, bäst, bäst. Det bara fanns i mitt huvud när jag väl spelade fotboll. Men sen så började det väldigt dåligt i Norrköping. Vi hade krismöte i juni eller någonting sånt där i Karlstad, kommer jag ihåg. Att vi hade inte tagit många poäng på våren. Men efter krismötet tror jag vi vann varenda match under serien. Sen var det ju då, det var ju slutspel då på den tiden. Så att då, men då gick det fantastiskt bra det året. Men det var väl efter det året som jag kände också. För det året var jag också med i 5 olika landslag. Så att där kan man väl tycka vad förbundet tänkte när man blev uttagen till 5 olika landslag. Alltså det var U21 och U19 och allt möjligt. U17 och pojklandslag och allting. A-landslaget var ju med på den tiden. Så att det var väldigt mycket landslag.
Och jag har faktiskt suttit och diskuterat det med min far för några år sedan, att när jag stack iväg då på söndag kväll och kom tillbaks på torsdag morgon, då körde ju de mycket fys. Då var det mycket fysträning. Men jag åkte till landslaget, då var det oftast bara teknikträning. Så att jag tappade nog väldigt mycket fysen på grund av att jag var borta väldigt mycket. Och just det här att kliva in som ung talang bland mer seniora spelare eller seniorer. Mm. Det är ju inte alltid så att det känns som att man blir så där jättevälkomna. Nej, och sen Norrköping, där var väl en snittålder, tar du bort mig så var nog snittåldern 25-27 år i det laget. Så att det är väl klart att det var lite speciellt. Men jag hade ju några bra kompisar där som jag umgås med som inte var med i fotbollen. Men det var inte så lätt den tiden i Norrköping. Var det så att det small på träningar och så, att de ville markera för dig att du ska inte tro att du är någon? Nej. Nej, men det fanns ju några gamla rävar där som man fick passa sig för. Som var vilka? Nej, det kan vi inte uttala så här. Nej, men det var så. Alltså både Janne Hellström, Sul och Jonas Lind, alla de som var med, det var ju konkurrens. Så att det är väl klart att de kanske sparkade lite extra på en liten snorunge som kom dit och hade långt hår och... Ja, du vet. Ja, och framförallt var i tidningen var och varannan dag. Ja, precis. Det var till och med tidningen när jag hade köpt min första cykel, för jag hade inget körkort. Det var en hel sida om att jag hade köpt en Bianco, en cykel. Så det var lite speciellt. Och det är väl klart att det skapar avundsjuka. Så är ju. Svenska avundsjuka kan ju vara ganska hemskt ibland. Hur hanterade du det? Hade du någon hjälp? Ja, men jag drog mig undan väldigt mycket med andra kompisar. Jag höll mig väldigt borta. Jag umgås inte med någon direkt i laget förutom något år senare när Jens Nilsson kom dit. Georgios Karantanasis umgås. Men det var mer folk utanför fotbollen. Glöm inte att du kan få reda på ännu mer om huvudpersonen och vad han eller hon pratar om via Acast. Gå in på Acast och följ podden där, och så finns det länkar till artiklar, ljudspår och klipp som gäller det huvudpersonen pratar om. Bra sätt att veta ännu mer. Per Zetterberg, Sebastian Larsson, Martin Olsson, Alexander Kacaniklic. Ja, det går naturligtvis att hitta lyckade exempel på unga spelare som tagit klivet ut i proffsvärlden i unga år och sedan kämpat sig hela vägen upp till toppen och fått spela de här A-lagsmatcherna och fått tjäna de här fantastiska pengarna och fått bli riktiga proffs. Men för varje Per Zetterberg och Sebastian Larsson så finns det ett antal som Goran Slavkovski. Ni minns kanske Malmö-talangen som gick till Inter och förutspåddes bli den nya Zlatan Ibrahimovic, men där det egentligen aldrig blev någonting alls fotbollsmässigt. Eller Martin Bengtsson, Örebro-talangen som skrev en bok om den hemska tiden som ungdomsproffs i Inter och hur deprimerande det var. Även Johnny Rödlund vet att det är inte bara glamour att kliva ut som ungdomsproffs i Europa. Du spelat allsvenskt i Enköping, Häcken, Västerås, du har varit i Tyskland, i Energi Cottbus, du har varit i Portugal, du har varit i Kina. Det är ändå en otrolig händelserik karriär. Mm. Hur ser du på den idag? Ja, den var händelserik. Men jag har alltid fått, efter SM-guldet och efter, jag hade otroligt jobbiga år där från 91 fram till 95-96. Att jag ens höll på med fotbollen efter de åren, det är en gåta. Sen så fick jag en ny start när jag kom ner till Portugal. Då var jag liksom själv, då fick jag liksom köra mitt eget race. Och då från 97 och framåt så gick det ganska bra. Det var en rolig tid. Och det märker man ju också som jag lägger upp träningarna här, att går man till fotbollen, det är roligt att utvecklas med. Men just den tiden, det var det att du fick så mycket skit som du upplevde, att du gick liksom upp som en sol och sen blev det att du blev en hackkyckling helt enkelt. Ja, men så var det. Men så kom jag ifrån Sverige lite grann och sen fick jag ny tändning där runt 96-97. Och sen gick det ganska bra tills jag lade skorna på hyllan. Och om du ser på, du var ju även med i landslaget, du spelade i A-landslaget, gjorde ett par A-landskamper, du var med i OS.
när Sverige spelar i OS med idel Patrik Andersson, Thomas Brolin, Niklas Alexandersson, Håkan Mild. Du gjorde flest mål för Sverige, tror jag, i OS Barcelona 92. Mm. Och det var, när vi pratade om den här tunga perioden då, från 90 fram till 95, så var det, när jag varit uttagen till landslaget, så var det liksom en befrielse. Då kom jag ifrån, då fick jag liksom, där var jag liksom lite status. Och det gick oftast bra i landslaget. Det var väldigt få landskamper som det inte gick så bra. Men det var ju för att jag hade ju förtroende hos förbundskaptenerna. Men att du sen inte lyckades ta det vidare i landslaget, borde det på att det var så jobbigt i klubblaget? Och ja, för man negativt. Spelar man inte i klubblaget när man börjar bli till åren, då ska man ju inte spela någon landslag heller. Så är det väl lite grann. Men det är så lite som behövdes för att jag skulle ta nästa kliv. Nu kanske jag tog ett halvdant kliv framåt, för jag ändå var det nästan ordinarie de flesta proffsklubbar jag varit i. Men det var ju liksom inte toppen. Men jag brände nog lite grann redan när jag var 18 år, hade varit gjort allt. Det kändes så när man får tänka tillbaks hur det verkligen var. När du ser på, tittar man på liksom det OS-laget med Brolin, Håkan Mild, Patrik Andersson, en hel del som var med, tog VM-brons, nådde otroliga karriärer i Europa och så. Kan man då känna att, fan, varför dem men inte jag? Eller tittar man, det finns ju samtidigt spelare i den truppen som inte alls nådde som du. Mm. Ja, jag har inte tänkt så mycket, men just det, jag kommer väl ihåg det. De tog Niklas Kinnvall och som 90 tog han som, han var reserv, så tog de in Niklas Kinnvall och han fick ju en raketkarriär efter det. Så att, men jag tänkte inte så mycket på att jag inte varit uttagen till just det där VM 94 och allt det där. Det var, jag brottades lite med mina demoner själv, kan jag säga. Vad var demonerna? Nej, men alltså, ta mig till träningen de här tuffa åren. Jag hade nyss varit farsa 93. Kommit till Häcken och allting var så olikt Norrköping. Det var liksom, här fick man åka bil till varje träning. Och, ja, det var ingen rolig tid. Var det så att du funderade på slut då? Ja, den enda grejen som höll mig kvar, det var för att jag behövde mat på bordet. Så var det lite grann under den tiden. Det är ju knappast någon bra förutsättning för att prestera. Nej, men så är det. Så var det. Det var det jag menar, de här åren då, från 90 fram till 95, 96. Då var det, var jobbigt. Det var det liksom att gå till jobbet. Och det var inte så jättekul den tiden. Hur försökte du hantera den situationen? Sökte du någon hjälp eller? Nej, men det var ju det vi pratade om, just den här lilla hjälpen jag fick. Men jag var inte mottaglig. Men däremot så, den tiden så gjorde jag några bra matcher. Och sen i den här tiden så fick jag aldrig någon förklaring varför jag inte var med. Jag var med i landslag, men jag var inte med i klubblaget. Jag kommer hem från OS i Barcelona och åker ner och ska spela i Trelleborg för att börja på bänken. Och jag fattar liksom inte varför får jag sitta på bänken när jag kommer hem från OS. Alltså, fick aldrig någon förklaring. Alltså det är bedrövligt av en tränare, ledare som ska få en grupp att jobba och sträva åt samma håll, att man inte pratar med sina killar. Det finns inte hos mig. När du, om du tänker tillbaka, finns det någonting du... Att du har någon egen del i det hela? Om jag har någon egen del i det? Ja. Ja, jag var alldeles för feg för att gå fram till en tränare och fråga. Även om folk tror att jag kanske var världens kaxigaste person, så just den delen att gå fram och prata med en ledare, det gjorde jag aldrig. Konstigt nog. Nej, och när man läser lite gamla intervjuer med dig så är det ofta att... Eller så står det ofta att du säger att men tränare, de sa ingenting till mig och att du lägger det lite på dem, men du kunde gjort något själv också. Ja, absolut. Jag kunde ha ställt krav. Eller krav, jag kunde ha gått fram och fråga varför jag inte fått med. Då kanske man har fått en förklaring att ja, men du kanske ska träna på det. Du kanske ska vara mer fokus på träningarna. Du kanske ska ha bättre fys. Men vem ligger det på egentligen? Om jag har en talang som är med i ett landslag, A-landslag när man är 17 år, har vunnit SM-guld när man är 17 år och så börjar det gå lite trögt. Varför kan inte en tränare då förklara
oj, nu måste vi sätta oss ner. Vad fan, jag har ju utvecklingssamtal med mina killar. Fanns, jag tror inte jag har varit på ett utvecklingssamtal hos en ledare, eller kvartssamtal om man ska säga. Vad fan heter det? Utvecklingssamtal eller medarbetarsamtal, ja, eller någonting sånt. Jag har inte varit med om det någon gång. Det var en gång, Sanny Åslund var tränare, och det var det skönaste jag hört från en tränare. Det var en jobbig höst 92 eller vad det var. Men då kom Sanny Åslund, för det var en jävla massa olika tränare där i Norrköping i början på 90-talet. Kan ju vara sin förklaring också. Men han sa till mig så här att, John, nu spelar du sista 10 matcherna. Om du är sämst på plan 4 så spelar du i alla fall resterande matcher. Och den hösten var nog min bästa höst någonsin. Att det är så enkelt att det handlar om att ha förtroende. Ja, precis. Nej, det har suttit sig. Och det brukar faktiskt stå upp med spelarna här. Att kör på nu. Du spelar i alla fall nästan om dåligt. Och det tror jag är nyttigt. Du har varit proffs då i flera länder. Hur var tillvaron som proffs i Kina? Jag spelade ju då en Beijing Guan heter de. Och det var det enda stadslag, eller enda som ägdes av regering eller vad man ska säga, och det var väldigt speciellt. Roligast är ju när man kommer ut, de hade ju en kamp där som man skulle vara 2-3 dagar i veckan, och man stort sett skulle gå hand i hand till frukosten och lunch och middag. De är längst fram och de kortaste längst bak, så det var, ja, det var en upplevelse. Det är nog många av de gamla tränare i Sverige som hade velat se det där gå hand i hand. Ja. Ja, det var speciellt. Du var där ett år eller? Ja, det var ju lite speciellt, för det var under VM-året där, så att de hade ju 3 säsonger i en säsong i Kina. För de åkte ju iväg så mycket med landslaget där. Men så det var väl typ, det vart cirkus ett år. Jag fick erbjudan att fortsätta ett år, men nej. Du tog inte med familjen ens, utan nej, de var kvar, nej, i Sverige? Ja, de var kvar. De kom och hälsade på ganska ofta, men det var en annan kultur, en riktig kulturkrock. Var det några andra utländska spelare? Ja, det var en från forna Jugoslavien och sen var det en från Bulgarien. Hur var spelet? Det var teknisk fotboll. Lite ostrukturerat, men man har väl alltid sagt att Kina kommer, de kommer och blir ett världslag, men det kommer nog dröja, tror jag. De förstår inte fantasin i det hela. Det är strukturerat, att de springer efter liksom en, ja, de har liksom ingen egen fantasi hur de ska springa på fotbollsplan. Det är väldigt struktur. Nej, det var upplevelsen. Hur var det att spela i Energy Cottbus, en av de forna östtyska klubbarna som ni var uppe i Bundesliga? Mm, jag kom ju det året vi gick upp. Jag gjorde även det avgörande målet, så vi gick upp. Och det var en riktig häftig upplevelse. Och tysk fotboll förstod jag att den är så stor som den är nu. För det är intresset. Man pratar alltid om England och deras intresse på lördagar. Men tysk fotboll är nog, gå och titta på en tysk toppmatch och en engelsk toppmatch, så är det, det är nog lite roligare på tyska toppmatchen faktiskt. Ja, du sa i fakta utan att Cottbus hade den bästa publik du spelat för. Hur yttrade sig det? Ja, men det var flaggor på läktaren och det var liksom bara positivt. Och alla träffades efteråt och ja, men det var lite familjärt på något vis. Hur trivdes du i Bundesliga? Ja, man var ju lite rädd när jag kom dit faktiskt, just om den tyska fotbollen var så hård och ful och hit och dit. Men tysk fotboll har, det innehåller väl egentligen allt. Vi hade ju då han gamla Edvard Geier, tror han hette, gamla förbundskaptenen från DDR. Och det var ju, det var mycket löpning. Det var, men de kallar faktiskt mig, det är ingen som tror det när jag pratar med gamla ledare och gamla fotbollsspelare som har gått ihop med, de kallar mig för den eviga sprinten. Alltså de menar på att jag sprang igen på fotbollsplan. Och det är nog ingen som tror att det är sant, men så var det. Så att jag hade otroligt fysik när jag spelade där. I Tyskland är det ju lite speciellt att man ofta får betalt efter hur mycket man startar och så. Mm. Vilket ju inte alltid gynnar en lagkänsla, men du gillar så var det, det inte då. Så var det inte på min tid. Nu pratar vi som jag är 100 år gammal, men så var det inte. Jag fick min lön. Och matchpremierna var väl, den hade jag säkert sedan betalt där. Eftersom jag kom dit och provtränade och fick kontrakt. Så att det, nej, men så hade inte jag upplagt det. Men jag trivdes bra i Tyskland. Ja, även i Portugal där du var en sväng.
ett tag när många svenskar åkte dit något halvår och liknande. På något jag var där i nästan 2 år. Men jag har varit i långtidsskada där. Efter 3-4 månader så åkte jag på en korsbandsskada och ledband. Så jag var ju borta 1 år. Så det var... Och det var ju precis då den här glädjen började komma tillbaka. Och sen var det som bara slag under bältet, så var man borta 1 år till. Men då kom jag ju hem till Västerås då efter skadan där. Sen, även sen var det bra. Kände du att du kunde fått ut mer av fotbollen eller la du av i tid? Ja, det är som jag brukar säga till A-lagstränaren här, att se till när jag ska snurra på mig skorna, för det är bara träna några gånger och köra och ställa sig på mitt linje. Men jag tror att jag slutade rätt tid. Dels för när jag gick in i väggen så kunde jag, orkade jag inte. Men det känns som att det är ett avslutat kapitel i alla fall. Jag slutade rätt. När jag frågar Johnny Rödlund vad han minns från sina mästerskap med olika U-landslag, så minns han egentligen ingenting. Eller åtminstone det är vad han säger. Jag tar upp att han spelade ett UVM, han tror själv att det är ett UEM, som var i början av 90-talet i Portugal. Och OS i Barcelona, jo det är klart att lite grann, men det sitter verkligen långt inne och ja, egentligen är det bara jag som pratar om mästerskapet. Det känns som att det är något han har lagt bakom sig. Istället tog karriären en annan vändning och faktum var att Johnny Rödlund hittade rätt till slut. Det krävdes bara en sak, att lämna Sverige. Den här bilden av dig som lite en playboy, jag menar att du hängde på Pallas i Norrköping och sånt. Jag menar, den går ju inte att tvätta bort på något sätt, den sitter ju fortfarande. Var det rätt eller var det bara påhitt? Det var väl så att först och främst så hade jag nog utseende med mig på den tiden. Och det var ju lite så här att... tjejer kunde ju stå ute och skrika utanför lägenheten att de bara skulle se en skymt. Det var ju lite så här lite status att spela i Norrköping på den tiden. Och speciellt när det kommer en ung kille då som... Så det är klart att det var mycket avundsjuka. Och självklart så skulle man kanske ha skippat Pallas en gång. Någon gång. Det kan vi hålla med om. Någon av de många gångerna. Ja, precis. Nej, men sen var det ju det att det var ju så enkelt. Man red ju på en våg hela tiden. Alltså man kunde gå in på pizzeria, fick man pizzan gratis. Det var inte lätt för en 17-åring att hantera den framgången. Så enkelt var det. Kan du önska att någon hade hållit dig på jorden? Ja, det kan man väl säga. Men jag vet inte. Sen får man inte glömma bort också, även om jag... levde livet emellanåt så hade jag ju också tränare som i min del var ganska falska. Det kändes som att de var avundsjuka lite grann på mitt sätt att spela fotboll. För jag var ju otroligt teknisk, jag tog för mig på plan, men sen när det började gå dåligt, var det ingen som kom och stöttade mig. Det var liksom att ta hand om det själv. Och när vi pratar om hur jag uppfostrar mina talanger här i klubben, så det skulle aldrig få ske. Jag har ju exempel från VSK fotboll också, att det finns unga talanger där som det är ingen som pratar med dem. Och varför gör man inte det? Och så var det för mig också, att jag kunde göra ett par dåliga matcher, fick jag sitta på bänken, så fick jag liksom reda mig själv. Och det var en jobbig tid. Innan vi började prata här lite innan, vi satte igång bandarna, sa du att ja, men det är Patrik Ekvall, det är han som är skäl till att jag har fått som en stämpel som en playboy. För han brukar alltid berätta om, när jag tror att du var med i Australien med Tommy Svensson inför EM 92. Ja, precis. Då sa han att ni hann knappt landa förrän du ringde honom, ska vi ut och titta lite. Ja, men då var det ju faktiskt så här att Patrik Ekvall, han umgicks med mig. Medan jag var 17 år, den yngsta kanske var 21, 22, 23 i det där landslaget. Mm. Och då var det så att man tyder sig till honom. För att han, alltså där kunde man prata lite. Mm. Men grejen var att jag pratade kanske lite för mycket med Patrik Ekvall på den tiden. Och bara en vecka efter vi kommer hem från den där resan, så stod det då i den tidningen han skrev för. Att han hade varit en rubrik, är Johnny Rödlund en playboy eller inte? Och det tog Patrik Bjerred Andersson med den artikeln när vi träffades bara några veckor sedan. Ja, okej. Okay. Så det är Ekvall som har stämplat dig för livet. Det är hans fel alltså. Ja, fast det är ju inte hans fel. Man hade nog mycket delaktigt i det där också. Man var en liten
man tyckte om att ha kul och umgås med kompisar och så var det. Ja, för du var ju även kompis med Mark Bosnich, United-målvakt som sen var Aston Villa och sen tillbaka i United och som sen hamnade lite snett. Eller han gillade också att ha kul, om man säger så. Fast han gillade att ha kul på annat sätt. Ja, okej. Men, Nej, men vi, alltså, han var väldigt fokuserad. När vi träffades i United så var han... Han var nog den enda som stod och tränade extra 4-5 gånger om dagen. Eller 4-5 timmar om dagen. Han tränade stenhårt. Men där var det ju att han visste ju om att han måste träna hårt och gifta sig för att komma in i landet. Jag för mig att det var något sånt där. Medan jag då kunde knappt engelska. Jag kunde väl förstå lite. Men man blir lite utanförskap när man inte kan språket så bra. Så att jag var lite ensam där också, fast Mark Bosnich och jag, vi hade ganska roligt ihop. Ja, precis. För på något sätt skiner ju detta genom att du ändå gillar, alltså det fanns ju en dragningskraft i det som var, ja, ett roligare liv som kanske inte alltid betalar sig sen på planen. Nej, men så var det väl. Men nu ska vi också säga att jag var inte ute så jävla mycket. Nej. Det var det att jag syndes när jag var ute. De få gångerna jag var ute så syndes det ganska tydligt. För alla visste vem jag var. Det spelar ingen roll om jag åkte upp till Luleå. Så visste alla vem jag var när jag var 17-18 år. Det var ju, jag tror att slår man upp många artiklar jag hade. Från 15 år till 17 år så lovade jag att jag var nog mest i tidningen. Än det fanns ingen annan idrottsman som var så mycket i tidningen som jag. Och det vart felet lite grann. När du idag kan sitta med då 20-25 års perspektiv och ser talangen komma fram. Jag menar, det finns ju ett antal, Bojan Djordjic, Zlatan Ibrahimovic hade tungt i början. Kan du känna igen de mekanismerna du själv råkade ut för? Ja, och om man tittar på Zlatan så är det ju att jag skulle ju önska att jag hade hans mentalitet när jag växte upp. För att han ruskar ju liksom bara av sig. Det känns som så. Men däremot så tänk vad mycket det skrivs negativt om fotbollsspelare eller vilken sport som helst. Och det rinner ju inte av folk. Det sitter ju kvar och ältar. Det är ju som min egen. Det finns ju kvar i mig. Alltså jag har ju fått jättemycket erbjudanden om expertkommentatorer och hit och dit. Men jag tackar nej. Jag bara känner att det känns jobbigt på något vis. Varför det? Nej, men alltså... Till exempel, vi spelar i UEFA-cupen och jag blir matchens lirare. Vi spelar mot, nu vet jag inte exakt vilket lag det var. Och så står det i Expressen, så står det dagen efter att jag mår illa när Jonne Rölen får matchens lirare. Och det där ältar ju. Sen kan jag tycka att journalister, det är ju mycket påhopp. De ska göra sitt jobb. Om inte du tycker om mig så ska ju inte det, då ska ju inte övriga Sverige få reda på att han tycker inte om Jonne. Det är mycket sånt. Mycket... Ja. Men känner du igen att många talanger som viker av, jag menar Per Zetterberg var en sån också som hade svårt att ta sig in i landslaget fastän den talang han hade och att så fort man avviker från liksom det som var den svenska modellen av en försvarsstark, tuff spelare som inte gnäller och inte säger någonting, så blir det att man på något sätt retar någon eller att förstår du vad jag menar? Ja. Sen på den tiden när jag växte upp så var det ju, då fick man inte sticka ut. Då skulle man vara en i mängden. Svenska skulle vara liksom, de skulle stå på jorden, de skulle göra det tränaren säger, det skulle alltid, så skulle det vara nu med. Men nu är det mer att den som är kaxigast utåt, det är liksom den som på något vis, alltså man får göra det, men det fick man inte på min tid, om du förstår vad jag menar. Men det du pratar om att du skulle vilja ta samma mentala styrka som Zlatan. Känner du det efterhand att jag var inte stark nog för att ta all den skit det blev? Nej, men så var det. Tänk själv en 17-åring, 18-åring. När det, först så skrivs det upp varje dag. Det spelar ingen roll vilken tidning. Vad man än gjorde så stod det alltid positiva rubriker. Men så fort det började gå lite sämre. Så då vart man en hackekyckling istället. Så det är väl klart att det var en jobbig tid. Men man försökte liksom spela lite tuff och lite cool och röska av sig. Men det var lättare sagt än gjort. Då fanns det ju inte alls samma runt fotbollen. Idag finns det ju ändå en öppenhet att man kan ta hjälp av mentala tränare. Så jag utgår från att det fanns inte riktigt på samma sätt. Nej, men jag var faktiskt i Örebro hos han och pratade just om den här mentala biten. Vem var det? Kjell Enhager eller? Nej, Bill Railo? Ja, Railo. Ja, han som hjälpte Torbjörn Nilsson. Ja, precis. Men jag var inte riktigt mottaglig.
jag kommer ihåg när vi satt i det där rummet, han skulle spela upp någon band och jag skulle ligga och lyssna, men det bara cirkulerade andra tankar i mitt huvud. Så det var, nej, jag fick några band som jag lyssnade på, men jag vet inte vad för diagnos jag har, men det var ingenting för mig just då i alla fall. Men så här i efterhand, kan du känna att att de ändå gjorde saker, men när du talar om förbundet försökte hjälpa dig, att det, men att det inte gick riktigt att nå dig? Nej, men det ska man inte. Förbundet försökte hjälpa till. Norrköping hjälpte till. Alltså det fanns alltid, men jag var inte mottaglig. Det var, jag vet inte, jag kan inte sätta finger på vad det var, men jag försökte lösa saker och ting själv. När jag skulle träffa Johnny Rödlund så hade jag en ganska hyfsad bild av hans karriär och vad som hade hänt. Men det är rätt slående när man inte har hjälp av internet och när någons karriär i stora delar har varit innan internet på verklig allvar slog igenom. Det finns inte så där enormt mycket om man inte letar sig ner i presstext och liknande. Och på YouTube är det ont om grejer också från Johnny Rödlunds karriär. Jag hade därmed fastnat för en grej, och det var att han hade lämnat Skiljebo som huvudtränare för att han blev utbränd. Så jag var lite intresserad i vad det var som hade gjort att trycket hade blivit för mycket på honom. Och det berättade han om ärligt. Om du själv hade haft någon som är 15-16 år som är väldigt duktig på fotboll, vad hade dina råd varit idag gällande agent och gå till utlandet och liknande? Jag tror att många ungdomar när de får den här förfrågan, när de är 15, 16, 17 år, de är rädda att de inte får en chans till när de blir äldre. Så tror jag det kan ha varit i mitt fall också, tror. Men just det här att få en förfrågan med 15, 16 år, och speciellt i dagens ungdomar, de kan ju fan knappt knyta skorna själva när de är 15 år. Jag tror att vi var mer vuxna för när man var 15-16 år. Men jag skulle avråda dem. Jag tror att de ska vara kvar i en trygg miljö så länge som möjligt. För man utvecklas inte klart först. Man är 17, 18, 19, kan ibland upp till 28 år. Ska man skaffa sig en agent? Tycker jag inte behövs. Varför inte? Inte i första skedet. För det finns för många oseriösa agenter som bara tänker på sin egen plånbok än killarnas utveckling. Så att jag skulle avråda tills den dagen kanske man får ett erbjudande så man behöver lite hjälp. Vad skulle det vara viktigt när man väger? Ska man gå till en storklubbsakademi eller ska man stanna i en lite mindre klubb där man eventuellt kan spela seniorfotboll i division 2 och division 3? Oj, vilken svår fråga. Jag tror att många, bästa är väl om man tar steg. Till exempel som vi har i Skiljebo, att man har en 15, 16, 17 år, olika steg och kliv. Sen blir det 19 och sen 21 och sen A-lag. Men jag tror att det är väldigt lång tid att hålla på i en akademi i 5-6 år. Om man tittar BP, de har alltså 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 och sen kanske blir ett A-lag. Men har man talangen när man ser att de är 16, 17, 18 år, varför får man inte gå upp till ett A-lag direkt då? Så att, det är en svår fråga. Om man ser till träningsmängd, finns det många unga idag, du pratade om det innan, att de är väldigt drivna. De tränar en hel del eget med individuella tränare. Finns det en övergräns för hur mycket man kan träna? Det tror jag säkert. Så länge det går tills det blir en vardag, om man inte har det här suget att man går för att det ska vara kul, då tror jag att man är snett ute. Jag försöker ofta lägga upp mina träningar med mycket spel för att det ska bli roligt. Det tror jag också är väldigt viktigt. Sen så är det självklart att det kan bli för mycket. Jag är inte så mycket för det här med profilverksamheten på skolan. Från sex, de är 12-13 år. Att köra två pass fotboll på skolan och sen 4-5 pass på kvällen, det tror jag blir alldeles för mycket. Och när det gäller det här med kost, sömn, alla sådana saker, hur viktigt är det att inpränta det i unga talanger? Det påminner vi nog var och varannan vecka. För den här datorerna, djävulens verk brukar jag säga det. Folk håller på med de här datorerna, så när de ska lägga och slå igen datorn så är det så mycket som surrar i huvudet på dem, så att då har de svårt att sova. Så att jag tror att om föräldrar är lite starkare och tar bort de här datorerna så blir det bättre för fotbollsspelarna. Kan man också få in till unga talanger om att på något sätt att det är en eller två chanser man har, att det är
Man kan inte hålla på hur länge som helst och vara en talang, men det gäller att det är viktigt att fokusera. Eller ska man avdramatisera det? Ja, men framförallt det vi pratade om innan, att är man en talang och man har det här lilla extra som många fotbollsspelare har, att ledarna finns där för dem, inte för dem som, alltså oftast är det så att talangen behöver ingen hjälp, de klarar sig själva, men, och sen är ledarna där och stöttar dem som kanske ligger längst ner i gruppen, att de har det jobbigast, att de är mest där. Men det är som jag sa tidigare, det är, talangen behöver precis lika mycket backup som vem som helst. Under ett tag efter du hade slutat spela så jobbade du som A-lagstränare. Dels här i Skiljebo och även i Syrianska i Västerås. Hur kommer det sig att du inte körde vidare på det spåret? Jag körde på. Men sen så fick det råka ut för en liten inneväggen smäll där som gjorde att jag var borta ett halvår. Och hittade tillbaks till ungdomssidan. Det var väl så det var lite. Och jag skulle aldrig byta bort det här mot ett A-lags eller seniorfotboll. För jag trivs alldeles för bra med ungdomarna. Just att du gick in i väggen, hängde det ihop med att du hade svårt att sätta gränser i att vara A-lagstränare? Eller var det någonting annat som spelade? Nej, det var personligt. Det var att jag fick en rejäl smäll ekonomiskt. Vart lurad in i en bilfirma som det small ordentligt. Men det var hårt. Det var en tung smäll. Alltså att du blev av med alla proffsbesparingar och så? Kan man väl säga. Hur som du blev lurad av någon att vara med? Ja, det kan man väl säga att jag varit riktigt lurad. Väldigt naiv. Kommer ifrån och levt på fotbollen och kommer in i en firma som en person har en fullmakt och får driva firman rakt åt helvete. Så det var en tung smäll. Var slutade det? Personlig konkurs eller? Ja, personlig konkurs. Ja, skulder och kronofogden har slutat med. Hur är läget idag? Det ser väl ljusare ut. Att du har rätat upp det eller? Ja, det är väl några månader kvar tills det är klart. Det måste varit tungt med tanke på att du ändå spelat in en del pengar utomlands och sen plötsligt blev av med allt det. Ja, visst var det en tung. Men skulle jag få välja ha det livet jag har nu än att vara ute i proffslivet och tjäna pengar, så skulle jag garanterat välja det här livet före det. För nu, jag mår riktigt bra nu. Man har inte den här pressen på sig hela tiden. Ändå när man läser just intervjuer, jag vet när du skulle ner och provspela för Belenenses, det var ju klart, det beror på det och det är mina sista år att tjäna pengar. Alltså genomgående i din karriär så har det ändå varit en hel del tal om pengar. Jo, men så är det väl. Samtidigt man blir till åren och man vet att en fotbollskarriär, den varar ju 25% av ett vanligt liv. Inte ens det, 15%. Och det är väl klart att man sökte ju lyckan utomlands för att få tjäna pengar. Varför ska man hymla om det? Jag skulle inte bli någon landslagsspelare när jag var 28-29 år. Det var ju mest för pengarna. Och det var ju därför jag stack iväg till Kina en sväng där. Det var en upplevelse. Hur mycket pengar var det du hade samlat ihop som du blev av med? Ja, det är ganska ointressant i dagsläget. Det viktigaste är att man klarar sig ur situationen. Men man har levt ett liv både upp och ner kan man säga. Under tiden med Johnny Rödlund så framgår det med önskvärd tydlighet att han verkligen brinner för jobbet som talangutvecklare och tränare. Det sätt han pratar om sin uppgift, att ta hand om unga spelare, att låta dem få möjligheten att bli så bra de bara kan bli och kanske undvika en del av misstagen som Johnny Rödlund själv gjorde. Dessutom vill ju Johnny Rödlund absolut undvika att bli en sån tränare som den typen som tog hand om honom när han hade slagit igenom som talang. Dessutom är det ju lite fascinerande att höra en spelare som stämplades som individualist och ego under tiden när han var aktiv nu tala om värdet av kollektivet och laget. Om det sen var rätt eller fel att han stämplades som individualist går säkert att diskutera. Men idag är det tydligt att han brinner för en viss sak
Och även om det skulle bli några rubriker så kan nog den numera medieskygge Johnny Rödlund acceptera att någon gör en rubrik på hans synpunkter på landslaget under Erik Hamrén och hur Zlatan Ibrahimovic dominerar. Vad är, när det gäller att jobba med de unga, vad ser du som framtida mål? Vad är det du vill framåt? Jag vill kunna ge dem det bästa tänkbara utveckling som jag kan bidra med. Jag är nog ganska hård som ledare, men samtidigt ganska ödmjuk. Men det finns kapacitet att lyckas. Det är bara rätt guidning så tror jag att många fler kan lyckas. När du tittar på det svenska landslaget idag, vad ser du då? Ja, jag vet. Jag tycker det är mycket yra hunds. Alltså jag är lite marginellare på de här gamla förbundskaptenerna, men de hade en struktur som passade svensk fotboll ganska bra. Du menar Lasse Lagerbäck, Tommy Söderberg? Ja, Tommy Svensson, you name it. Jag förstår Erik Hamréns sätt att vilja spela fotboll med mycket fantasi och teknik och hit och dit, men vi kanske inte riktigt är där. Försvarsspelet har vi bedrövligt sista tiden. Jag tror tycker det är viktigt att man ser vad man har för material innan man lägger upp sin taktik. Kan det vara så, jag menar Zlatan Ibrahimovic, oerhört stark stjärna och han vill ju väldigt gärna att Sverige ska spela en roligare fotboll. Menar du att kan det vara så att Erik går efter hur Zlatan vill göra? Ja, får ju verkligen hoppas att det inte är så. Zlatan är väl ändå fortfarande, han är en fantastisk fotbollsspelare, det är ingen snack om saken. Men jag tycker att i ett landslag så går laget före individen. Kanske det jag håller på med, kanske individen ibland går före laget. Men just i ett landslag så tycker jag att laget är viktigare. Och vad tror du, känner du att i den U21-generation som kommer fram, finns det spelare där som kan lyfta svensk fotboll? Eller, och göra... Jag tror att det kommer. Jag tror att vi svensk fotboll, många pratar att det är på dekis, men jag tror tvärtom. Jag tror att med alla dessa akademier, alla satsningar folk gör, så tror jag inom en snar framtid så kommer det komma mycket duktiga fotbollsspelare. Som kommer fylla upp tomrummet, för jag menar en sån som Zlatan har inte jättelångt kvar. Nej. Sen få tillbaka den här att man jobbar för laget. Jag tycker att svensk fotboll eller A-landslaget i dagsläget är det så mycket fokus på en eller två fotbollsspelare. Under forna förbundskaptenen så var det liksom, då jobbar alla, då var alla tillsammans. De visste precis hur de skulle agera på fotbollsplan. Hur menar du att det är nu? Att det är fokus på bara ett par spelare? Nej, men alltså det är ju, allting ska gå via Zlatan. Allting ska göras via där. Det ska skötas där. Jag tycker att det har blivit för mycket fokus. Jag tycker att svenska landslaget har alltid varit ett lag. Jag tycker inte det känns som ett lag i dagsläget. För att Zlatan är så stark då, eller? Nej, men alltså Zlatan är Zlatan. Han är fantastiskt duktig. Men det finns 10 andra som är fantastiska duktiga också. De kommer liksom inte, de liksom hänger inte med på något vis. Varför tror du det är så? Jag menar som själv att del i en massa lag och liknande. Nej, men det är väl Erik Hamréns sätt att spela fotboll. Jag föredrar mer det förra. De andra. Defensiven är stark, offensiven kommer andra hand. Nu är det kanske offensiven först och defensiven kommer andra hand, om jag säger så då. Du har ju förflyttat i flera klubbar i Allsvenskan och i Superettan numera också en del av dem. Var har du ditt hjärta? Hemma på gården. Eller mitt hjärta, vilken klubb? Ja, just nu är det väl Skiljebo SK då. Det är väl mitt hjärta. Det finns inget kvar från, jag menar, du har varit i Degerfors, Häcken, Norrköping, Enköping, Västerås SK. Nej. Varför är det så viktigt med det här hjärtat? Jag tycker liksom att jag försökte gå till klubbar där jag skulle utvecklas och få lite pengar.
Men är inte hjärtat viktigt ändå? Jo, men alltså alla pratar om dessa hjärtan hit och dit, att man ska vara trogen sin förening och hit och dit. Men så är det ju inte. Det är ju ett fåtal som är i sin klubb i hela sitt liv. Man blir ju värvad. Och det är pengar som styr. Är det, tycker du att man kunde vara ärlig om det, menar du? Ja, varför inte? Varför tror du man inte vågar säga som det? Nej, men det var bara min åsikt. Ja, nej, men... Jag tycker att det är ju, man pratar om, man är trogen, skiljebo, hjärta och hit och dit. Och, men fotbollen har vi blivit mer än så. Det är ju liksom, alltså det är bara kolla i England. Många tror att det är väl Steven Gerrard och någon som har ett riktigt hjärta. Resten, om blir man köpt dit och får bättre lön, och går de väl dit. Det är väl ingenting att hymla om. Nej, absolut inte. Kan du tycka att det är sorgligt att en sån stad som Västerås inte är representerad i högsta elitsammanhang fotboll? Jo, det kan vi tycka. Det är Västmanland behöver ju ett lag minst i Superettan. Och man får ju säga vad man vill om VSK fotboll, men de har väl klantat till sig lite och hoppas att det är på bättringsvägen. Och sen pratar ju många om att vi ska ha bättre samarbeten hit och dit i Västerås. Det kan vi köpa till viss del, men om alla föreningar skapar en satsning för sig själv, om Skiljebo har en satsning och Vik har en satsning och Syrianska har en satsning och VSK har sin satsning, så kommer ju fotbollsspelarna ploppa fram till slut. Tror du att det finns grogrund för fler elitföreningar än en i Västerås? Nej, inte i dagsläget. Det är väldigt få fotbollsspelare i Västmanland. Varför är det så? Jag menar, det är ju ändå, jag menar, du är här från Pontus Kåmark, Backman, Arninger, alltså det kommer ju ändå talanger så härifrån. Ja, visst är det så. Men sen får vi inte glömma bort att innebandyn har tagit 50% här i Västmanland. Det är väldigt många som spelar innebandy. Och självklart kan man kombinera idrotterna för upp till 15-16 år, men just fotbolls som distrikt så är det nog väldigt litet. Och jag skulle vara glad om ett lag går upp till Superettan. Det är låga krav. Nej, fast realistiska kanske. Jättebra. Jag tackar för detta. Mm. Tack själv. När man har Johnny Rödlunds karriär i backspegeln är det naturligtvis lätt att man tycker lite synd om honom. Han hade ju alla förutsättningar att bli någonting riktigt extra, och så blev det inte så. Samtidigt så går det inte heller att komma ifrån att han hade en rätt häftig och fantastisk karriär på många sätt och har naturligtvis upplevt en massa olika grejer. För hans del verkar det inte finnas vare sig någon bitterhet eller att man ska tycka synd om honom. Utan han är snarare rätt nöjd och tillfreds med det liv han lever idag i Västerås och med jobb i Skiljebo. Så att det där med att man tycker synd för att man själv projicerar att man det borde blivit si eller borde blivit så, det ska man nog lägga det här. För livet är ju ganska komplext och fotbollslivet är ju, om än möjligt, än mer komplext. Och det är ju ett nålsöga. För varje Zlatan Ibrahimovic som når hela vägen så finns väl det 100 000 som ville lika långt men som inte kunde komma lika långt. Podden är tillbaka i nästa vecka och ni vet att ni hittar den som vanligt på iTunes och alla andra möjliga ställen. Det är bara att googla Lund så hittar ni de dryga 35-36 avsnitt som finns med intervjuer av olika fotbollsprofiler. Det är bara att hänga på.